börjar igång mycket snabb från början. Ett Sikkolina som kliver iväg till en klar ledning omedelbart. Där bakom finns tre Mopäla fram då som andra utifrån fem Vervin. Den har i rygg fyra UR Faxe. Hängande i tredje backas neråt sex Lyckhjärna. Tredje i andra spår åtta Vertigo Kinecten. Tredje på innen där har vi nio Askehaug Kongen. Fjärde invändigt för två Trollborken. Ett Sikkolina i detta sprinterlopp på väg upp mot halvvarvspassering. Kommer till 500 meter på 26,3. Har snett på utsidan 5 Vervin, andra utvändigt 4 UR Faxe, tredje andra spår 8 Vertigo Knäkten. Ryggledaren för 3 Mopäla ut på slutrundan då 9 Aska och Kongen har tredje invändigt, fjärde invändigt för 2 Trollborken. Fjärde andra spår 10 Fix Odin följs av 6 Lycke Erna. Med i kön i andra spår 11 Våffelprinsen, bakom den 12 Fantom. Vi har också femte på innerspår nummer 7 Minessa. Home of Hope ut på den sista bortre långsidan. På gång då i tredje spår med raska steg nummer 4 UR Faxe. Det är tre hästar i bredd upp till kilometern 29. In på innerspår 1 Sikkolina i andra jobbar 5 Vervin för att svara. Den i tredje spår nu med övertag havandes 4 UR Faxe med där bakom också 8 Vertigo Knäkten. De är på väg in i den sista svängen, eller de är där strax 400 hem. Övertag i tredje spår för 4 UR Faxe. Innanför jobbar 5 Vervin. Där bakom i vida spår nummer 8 Vertigo Knäkten. Galopp invändigt för 1 Sikkolina. Tre hästar kvar med chans. Vervin är, kommer först in, har UR Faxe på utsidan. Där bakom försöker 8 Vertigo Knäkten. UR Faxe nummer 4 har övertag. Vervin försöker jobba invändigt. 8 Vertigo Knäkten i tredje. UR Faxe har greppet, Vertigo Knäkten försöker att komma närmare, men Ulf Olsson, han ser ut att sitta ganska behagligt. Nummer 4 UR Faxe. Avslutar våran V4 gör Öysten Tjomslands UR Faxe och Ulf Olsson. Det löste sig bra med positionerna. Ja, han kom ner där och fick andra ut, så att, ja, det kändes bra. Ja, när du attackerade kände du att du hade mest att köra med? Ja, det kändes det. Hon tog ju väldigt när jag vek ut hon där, så att, ja, det var bra tycker jag. Hon var mycket bättre nu än när jag kört hon förut, så att, hon var ju fin då också, vann ju, men idag var det riktigt tryck. Ja. Du hade Vertigo-kongen Knäkten som du vann med uppe i Umeå på utsidan. Det känns lite oroligt i alla fall. Ja, absolut. Det gör det ju. Men ja, idag hade jag en hästen som var bäst helt enkelt. Hör du, skarpt läge nu, V75. Jag såg att du var ute och värmde 10 Lightning Sky. Vad sa den värmningen? Ja, ungefär som han brukar vara. Lite flegmatisk och där och lite oinspirerade värmningen. Men det brukar han vara. Va? Så att, det känns som vanligt. Du är inspirerad och tror att han kan vinna? Ja, men jag tycker det är en bra häst och sen som alla vet, vi har 75, det gäller att ha lite tur med positionen och så vidare. Det är bra motstånd, va? Men jag har en bra häst. Grattis! Tack! Och till Östra Tjomsland och gänget Bortestalle, Jimmy Jonsson med flera.